I kvällens nya avsnitt av Det vilda Norden ska vi få höra om två ovanliga arter. Pussarten tillhör ett märkligt släkte som härstammar ifrån skogarna i norra Tyskland. De första pussdjuren tros ha kommit till Skandinavien i början av 1800-talet, då bristen på blöt mat i Tyskland var stor och med hungriga magar började de leta sig norröver. Fascinationen för blöt mat såsom lasagne och pasta med ostsås tror man kommer sig av att pusssläktet har tre olika magar som blir för gasiga av just torr mat. Men man vet att ett och annat mariekex slinker ner på helgerna och även kall korv med en skvätt ketchup fungerar för den yngre generationen pussdjur. Idag ser vi pussdjuret smälta in i storstäderna och oftast med en så kallad giftpinne i munnen. Om pussdjuret inte tar sig fram med bil så vill pussdjuret gärna ligga på soffan och smaska i sig något gott framför en spännande deckare på tv. Pussdjuren är sociala och umgås gärna med likasinnade och de bjuder ofta på fest med tårta och glass. Det är den nya generationen pussdjur. I det vilda Norden handlar det som så ofta i djurens värld om att sticka ut för att locka till sig en partner som man kan para sig med. Så också i Bollnäshipstern. Denna hopplösa art har dock missat en väsentlig del i ekvationen när alla köper likadana konstiga second hand-kläder, lägger på sig en udda personlighet, spelar svår och bakar surdeg. Då försvinner varje enskild individs möjlighet till att särskilja sig. De faller på sin egen orimlighet och det går igenom hos alla underarter av hipstern. Bollstjärtus hipsterus lever väldigt sällan i sin naturliga miljö. De föds och växer upp på landet, långt ifrån all civilisation, där de passar. Men prompt ska de senare i livet flytta till trånga lägenheter med mycket folk och allra helst i en huvudstad. Den här arten är nog dömd att misslyckas. Förmodligen kommer den att dö ut lika fort som den kom. Det ryktas att de första hipstrarna skymtades runt 2003, det vill säga för 12 år sedan. Om ytterligare 12 år, 2027, förväntas de vara helt utrotade och ersatta med någon annan märklig art.